jag kom här så gjorde det klart för mig att det är männen som har förstört matlagningen i Europa. Kocken Niklas Ekstedt ska praktisera på världens bästa restauranger. Yeah, no. Sweden, I mean. Det är så mycket smak hela tiden, det är så mycket värme. Och som utmaning måste han skapa en rätt som platsar på menyn. Congratulations, you have a Peruvian passport. Niklas Mat, nu på SVT Flow.